Sändningen presenteras av Widerlöf och Company och Intersport. Finalkväll här på Solid Park Arena. Det är dags för Widerlöf Cup, länscupen, både för damer och herrar. De två finalerna spelar vi här i kväll. Damerna är först ut alldeles snart här med BK30 mot Gideonsberg. Och på det följer här finalen mellan VSK och Skiljebo klockan 8. Vi har intervjuer att vänta först. Här nere vid sidlinjen. Intervjuerna verkar dröja en liten stund. Vi kan istället gå igenom de båda lagens startelvor. Vi kan börja med Gideonsberg som spelar 3-5-2 eller 5-3-2 hur man nu vill se det hela idag. Och de ställer upp med i mål nummer 65 Malin Kuhl. Om vi tar en fembackslinje från höger så har vi där nummer 3 Evelina Sjöstrand och mittbacka nummer 18 Linnea Hedström, nummer 9 Felicia Jingmyr Steiner och nummer 5 Sofia Sederberg och som vänsterback nummer 11 Jessica Leander. På mitten spelar nummer 2 Lovisa Byman, nummer 16 Elvira Gustafsson och nummer 8 Isabel Lundqvist. På topp hittar vi nummer 6 Elin Gunnarsson och nummer 17 Amanda Lindvall. Och Gideonsberg, de tränas ju av Hans Hansken Johansson. BK30 då, som faktiskt också spelar en liknande uppställning idag med tre centrala försvarare. De ställer upp med i mål nummer 1, Jonna Böckert. Och de där tre mittbackarna då är nummer 10, Emma Salmi, nummer 7, Madeleine Ekstrand och nummer 2, Hanna Claesson. Defensiva innermittfältare nummer 3, Jennifer Forsman Ekfält. Och nummer 6 Maria Rodriguez. Offensiv in i mittfältare Ulrika Reidemark som är nummer 15. Och så då på kanterna nummer 12 Jennifer Holmström och nummer 19 Marie Segerholm. På topp det målfarliga anfallsparet nummer 11 Lanny Smith och nummer 9 Cassandra Koronen. En stor, stor talang Cassandra Koronen. BK30, de tränas ju av mångårig tränaren i BK30 Jörgen Nyberg. På vägen till finalen så har de här lagen för GIFs del så skulle det ha blivit match mot Vik. Men Vik drog sig ur sitt seriespel i år så det blev en walkover-seger mot Vik för Gideonsberg som säkrade finalplatsen på det sättet. BK30 på sin sida, de mötte IFK Västerås och vann med 5-3 i den matchen. De här båda lagen spelar ju i varsin division 1-serie, alltså landets tredje högsta serie. BK30 spelar i division 1 södra Svealand och den serien har man redan vunnit. Återstår att se om man kan kvala sig upp. Vi har intervjuer här nere nu. Det är Hans Hansken Johansson från GIF. Får tacka så mycket. Lycka tack. Till. Tack. Vi ger en varm applåd till båda lagen nu. Norra Svealand i sin tur, där de ligger sjua just nu. Tre poäng över nedflyttningsstrecket. Hallå, Jörgen, så det handlar om att säkra kontraktet. Här kommer Jörgen Nyberg, tränare för BK30. Ja, vi går för seger. Ni går för seger. Absolut. Fullt ut. Yep. Ja, då får jag önska lycka till. Tack så mycket. Tack. Ja, vi var inne på GIFs säsong. Gideonsberg som jagar nytt kontrakt i division 1 Norra Svealand. Senast tog de en mycket imponerande seger mot serieledande Bollstanäs med 1-0. Så det vittnar ju om ett ljusblått lag i mycket god form inför den här finalen. Och BK30 naturligtvis får gälla som favoriter i den här matchen. Seriesegrare som de är, ett mer rutinerat lag än vad Gideonsberg är. Men Gideonsberg har en hel del
talang i sin startelva. Det blir såklart mycket intressant att se hur de kan stå upp mot BK idag. Vill naturligtvis visa att de är bäst i stan. Lite profiler i de båda lagen som vi kan notera så här inför avspark. I Gideonsberg sticker kanske mittfältstalangen Elvira Gustafsson framförallt ut tillsammans med nummer 11 Jessica Leander, två skickliga spelare i Gideonsberg. Och så har de rutinerade Amanda Lindvall på topp och likadant då i mål Malin Kul, en skicklig målvakt. Medan BK30, där kanske vi framförallt känner igen nummer 3 Jennifer Forsman som ju har spelat i Gideonsberg förra åren också. En defensivt inriktad spelare, rutinerad som få i fotbolls Västerås. Så har ju de ju också ett mycket farligt anfallspar i BK30, Lanny Smith och Cassandra Koronen, något att se upp för Gideonsbergs tre centrala mittbackar. Domare i dagens match för övrigt, det är Irfan Vukovic och han assisteras av William Wiklund och Neftali López. Kaptener i de båda lagen för övrigt i BK30. Är det Maria Rodriguez som har kaptensbindeln på sig. Och i Gideonsberg är det unga Elvira Gustafsson som bara 17 år, fyller 18 senare i höst. Alltså redan kapten i sitt Gideonsberg. BK30s tränare Jörgen Nyberg berättade att den uppställningen man spelar med idag har man inte testat fullt ut tidigare under säsongen. Man har spelat någon variant av 3-5-2 och även spelat med fyrbackslinjen en hel del. Men just den här varianten idag har man inte testat. Så det blir naturligtvis spännande att se hur väl det faller ut. Om det är ett drag för att möta Gideonsbergs uppställning måhända. Två rutinerade tränare har vi i alla fall på bänkarna, Jörgen Nyberg och Hans Hansken Johansson. Jörgen Nyberg har varit många år i BK30 och Hans Hansken Johansson har ju vi främst sett på här sidan annars i Västerås. Han har ju tränat VSK och varit sportchef i VSK. Han har också tränat Skiljebo i några år. Det är BK30 som sparkar av den här matchen och söker sig direkt ut mot Marie Segerholm på vänsterkanten. Hanna Claesson med inkastet. Gideonsberg får börja om via målvakten Malin Kul. Ulrika Reidemark som hittar ut på kanten där Cassandra Koronen finns. Jennifer Holmström och se då om BK30 kan bygga lite spel via Emma Salmi och mittbackskollegan Madeleine Ekström. Hanna Claesson söker en lång boll där mot Cassandra Koronen. Evelina Sjöstrand här med inkastet för Gideonsberg.
Sofia. Cederberg tänkte jag säga, det var Jessica Leander naturligtvis som hade bollen där för Jonsberg. Som har svårt att få igång spelet. Se om man nu kan bygga ett anfall istället då. BK 35 som kontrollerar bollen så här inledningsvis ska ju också vara favoriter i den här matchen. Kan säkert förvänta oss att de håller i taktpinnen med Masalmi. Och Madeleine Ekstrand. Anna Claesson. Och se om Marie Segerholm försöker utmana och BK kan byta kant och få Girjonsberg lite rörelse. Salmi med tidigt inlägg och söker Lanny Smith, men Malin Kuhl kan enkelt plocka in den bollen. Isabel Lundqvist. Här har vi Jessica Leander som hyllade sin VLT-artikel här inför matchen. Skicklig vänsterback. Ja, bollen är i spel för Marie Segerholm som försöker hitta in i straffområdet mot Lanny Smith. Och Lanny Smith igen då. Ja, första farligheten för BK 30. Lanny Smith och Jennifer Holmström som var farligt framme. Tidigt inlägg där från Emma Salmi. Isabel Lundqvist. Och Jessica Leander. Kan Girjonsberg lugna ner spelet lite efter det första riktigt farliga BK-anfallet. Och Maria Rodriguez. Reidemark. Och på nytt Salmi till Ekstrand. Se om Girjonsberg kan få en omställning då. Ja. Söker Amanda Lindvall här. Hon drar på sig en frispark lite för tuff i närkampen där, Amanda Lindvall. Gamla Vikspelaren Amanda Lindvall. Det blev ju så att många av spelarna i Vik gick över till Girjonsberg när Vik drog sig ur sin serie under säsongen. En av dem alltså, Amanda Lindvall. BK kommer fram på kanten. Men inlägget rakt i famnen på Malin Kuhl. BK som tydligt har tagit taktpinnen så här inledningsvis. Kanske inte helt förvånande heller. Ska ju kvala upp till Elitettan nu i höst. Holmström som försöker utmana, men Jessica Leander är bra med där även om Holmström får en hörna. Cassandra Koronen som tar fram och tar hand om hörnan. Annars målfarlig är Cassandra Koronen. Ser om hon får någon bra träff där. Och Malin Kuhl får kämpa för att undan bollen. Får inte riktigt grepp om den.
Isa Byman som försöker och fram till Elin Gunnarsson. BK som snabbt tar hand om bollen igen och håller initiativet. Emma Salmi som driver upp det anfallet. Cassandra Koronen. Lagkapten Rodriguez. Se om Girionsberg kan ställa om då. Man har chansen här med spelare med sig på båda kanterna. Men det går lite långsamt. Man får inte riktigt loss bollen. Men Isabel Lundqvist kan ta hand om andra vågen. Se om Girionsberg kan skapa något därifrån. Ja, så nära att man får med sig bollen. Vinner tillbaka den igen och Jessica Leander vinner yta. Och hon hittar en fin passning till Amanda Lindvall som avslutar över. Bra läge för Girionsberg som bet sig fast i det anfallet och till slut skapar en chans genom Amanda Lindvall. Och båda lagen haft varsin farlighet än så länge. Säkerligen skönt för Girionsberg efter en start där BK30 haft väldigt mycket boll och väldigt mycket spel. Kommer BK igen. Cassandra Koronen som har satt av. Se om hon hinner upp den bollen. Visst gör hon det. Skickligt av Koronen. Som sen låses fast lite av Girionsbergs spelare. Det blir lite rörigt mellan kommunikationen mellan BK-spelare, men domare Irfan Vukovic tycker att Girionsberg var lite väl aggressiva. Hanna Claesson med den långbollen. Cassandra Koronen ser om hon är snabbare än Linnea Hedström. Hon tar sig förbi. Hon är stark, Cassandra Koronen. Hon har med sig Lanny Smith. Som... till slut kommer till avslut, men Malin Kuhl är ju där och räddar bollen. Oerhört vass möjlighet för BK30 att ta ledningen och notera lite farligheter åt båda hållen. En trevlig start på den här matchen. Elvira Gustafsson. Och Lindvall. På nytt BK30. Men ja, lagen kämpar om bollen där Marie Segerholm får den när BK lyckas få loss den. Och tuff kamp med Evelina Sjöstrand på kanten. Det blir en frispark för BK. Säkert har Malin Kuhl som plockar ner den frisparken. Sätta igång spelet snabbt. Men inte bättre än att BK kan ta hand om bollen. Se om Girionsberg kan vinna den tillbaka. Jessica Leander som går in tufft. Leander. Ja, hittar fram bra. Isabel Lundqvist som snappar upp bollen och drar på ett riktigt långskott. Men det går ju utanför. Friskt vågat av Isabel Lundqvist.
Amanda Lindvall som vinner tillbaks bollen för Gideonsberg. Jessica Leander söker den långa bollen mot Elin Gunnarsson. Som inte riktigt får med sig första touchen. Gideonsberg har kommit in lite mer i spelet här de senaste minuterna. Elvira Gustafsson, lagkaptenen. Och Evelina Sjöstrand som har sökt sig in i banan där. Men BK30 vill försöka ställa om, men Linnea Hedström står i vägen. Hanna Claesson som hittar den öppnade passningen till Cassandra Koronen, men litet missförstånd sen mellan Lenny Smith och Jennifer Forsman. Istället då Gideonsberg. Gustafsson som vinner mark. Emma Salmi som många på. Har med sig Lenny Smith och Salmi fortsätter att ta den löpningen och får inläggsläge. Och där har vi Cassandra Koronen med Gideonsberg först på bollen. Evelina Sjöstrand. Här kan Gideonsberg spela loss en del yta. Isabel Lundqvist. Så vill byta kant, men Jonna Böckert är bra med att plocka hem den bollen. Claesson. Söker den långa på Koronen. Fin passning från Anna Claesson. Koronen har en del yta att jobba på. Och får in den tidigt till Lenny Smith. Ja, där var en Gideonsbergs försvarare i vägen. Annars fint spel. Ett snabbt anfall av BK30. Bra öppnande passning av Hanna Claesson från försvarslinjen. Claesson igen. Något för Koronen att spurta på. Visst hinner hon väl upp den bollen. Får med sig en frispark av Sandra Koronen. Vill ta hand om den själv. Chans för Elvira Gustafsson. Ställa om. Stark offensiv löpning av Elvira Gustafsson. Och hon hittar in till Elin Gunnarsson som står offside. Kraftfull löpning dessförinnan av Elvira Gustafsson, GIF-kaptenen. Så nära till Elin Gunnarsson tar sig igenom. Lenny Smith. Tuff duell mellan Lenny Smith och Felicia Steiner. Jag
Starkt av Salmi som vinner tillbaks bollen för BK. Gustafsson. Leander. In på nytt BK. Lagkapten Rodriguez som har sjunkit ner i backlinjen där i uppspelsfasen. Och BK kan plocka upp bollen här. Det är nummer 15 Ulrika Reidemark som går på avslut just över. Från läktaren att BK har en hejaklack också i den här matchen och för att se om Gideonsberg kan ha detsamma. Jennifer Forsman ut, Jennifer Holmström som slarvar bort den bollen. Elvira Gustafsson. Och vi får börja om via Malin Kul. Och farligt när GIF sätter press på Jonna Böcker som får en snål hemåtpassning. Lindvall var det som var fram och pressade målvakt Böckert. Reidemark mot Lanny Smith. Kan hon få tag i den bollen? Nej, Sofia Sederberg är bra med. Just nu ser det lite grann ut som att BK30 har gått över till en 4-4-2 med lagkapten Rodriguez som en av mittbackarna och Hanna Claesson som vänsterback, Marie Segerholm som vänsterytter. Får se om den formationen håller i sig. Lovisa Byman. Jag ser Evelina Sjöstrand. Sen måste ta sig förbi Sjöstrand. Ja. Stöter på patrull och lyckas inte nyttja den situationen, men får med sig en hörna. Och farligt läge för Elvira Gustafsson som inte får något träff där. Ser nästa läge då om Gideonsberg får chansen, men inte riktigt tag i bollen där Sofia Sederberg. Men vilket läge Elvira Gustafsson hade om hon hade fått träff på den bollen. Hade det kunnat bli mål för Gideonsberg. Lovisa Byman och Gustafsson då igen. Men passa fel till Lanny Smith och BK30 kan ställa om. Och vi vet ju att Cassandra Koronen har både fart och kraft i sitt spel. Koronen som
söker alternativ. Blir lite ensam och GIF kan ta tillbaka bollen. Isabel Lundqvist. Fin vändning av Reidemark var det väl. Koronen på nytt. Jennifer Forsman som vill vända på spelet och nyttja högerkanten. Emma Salmi lugnar dock ner spelet istället. Forsman som har sökt sig högt upp i banan står offside enligt den assisterande domaren, men huvuddomaren, ja, han lät först spelet gå vidare, men offside har vi på Jennifer Forsman. Leander var det som sökte Elin Gunnarsson. Felaktigt inkast från Jessica Leander och BK:s boll. Cederberg. Här Lanny Smith är där och stressar Cederberg. Lanny Smith igen. Som ser ut att söka en lite längre passning, men lugnar ner via Maria Rodriguez. Claesson igen mot Lanny Smith. Malin Kuhl kan enkelt ta hand om den bollen. Forsman lång boll på Smith som är onside, Lanny Smith. Och vilket läge hon har, men avslutet inte tillräckligt väl placerat och Malin Kuhl behöver inte anstränga sig nämnvärt för att rädda den farliga chansen från Lanny Smith. Slarvigt sen av Gideonsberg som ändå vinner tillbaks bollen.
Amanda Lindvall, fint spelat av Gideonsberg ut på Evelina Sjöstrand. Och det inlägget når inte riktigt fram till någon Gideonsberg-spelare. Hade ju annars med sig två bra offensiva löpningar in i straffområdet i Gideonsberg. Ett mer välplacerat inlägg och det hade blivit riktigt farligt. Gideonsberg kan nästan få tag i bollen där genom Amanda Lindvall. Videlöv Cup är ju för övrigt gamla VLT-kuppen. Länskuppen i Västmanland. Och i år så står faktiskt en plats i Svenska kuppen på spel. Brukar inte vara så, men i år är så fallet. De här båda lagen spelar ju samma division, men de som möts i herrfinalen sen VSK och Skiljebo spelar i olika divisioner, så det återstår att se om Skiljebo väljer att nyttja sin bonusstraff som man har i den matchen. Vi återkommer mer till den debatten senare. Här Gideonsberg som försöker hitta fram en BK kan bryta och ställa om, har en del yta på vänsterkanten. Segerholm som lugnar ner via Klasen. Sandra Koronen som vill hitta fram till Lanny Smith. Men lite för djup passning och Malin Kuhl läser av den. Jag har sett Lanny Smith sticka iväg i djupet ett antal gånger nu och har ju fått något skottläge och något nästanläge. Farlig forwarden i BK30. Holmström. Och Reidemark fyller på. Jennifer Forsman. Marie Segerholm ska hon hitta på. Hon drar på ett avslut ända därifrån. Malin Kuhl kan enkelt rädda det. Elvira Gustafsson. Lovisa Hedström som spelar hem till Malin Kuhl. Lagen byter lite boll med varandra. Ser vad Jennifer Holmström kan hitta på. Nytt slarvigt. Slarvigt passningsspel där. Se om Hanna Claesson kan få bättre ordning på passningsspelet. Hon fyller på till vänster. Hon hittar Lanny Smith med lite optimistiskt att söka skott i det kluriga läget. Forsman starkt ut till Jennifer Holmström.
Lundqvist. Och Gideonsberg har lite intressant yta. Ser ut att gå på skott därifrån. Svårt läge förstås att få till något vettigt avslut från. Sandra Koronen tar sig förbi och rycks, och det är straff för BK30. Gyllene läge att ta ledningen här när Cassandra Koronen får den yta hon inte ska ha. Hon är ju riktigt vass när hon kan utmana. Nästan lite onödigt att ge bort en straff, kan man tycka, där ute kunde jag kanske ha täckt ut Cassandra Koronen istället. Hon var utkanten av straffområdet. Ulrika Reidemark som ska ta hand om den straffen. Reidemark mot Malin Kuhl. Och vi har 1-0 till BK30 målskytt. Ulrika Reidemark. I en period i matchen där spelet hade somnat in lite grann efter en intensiv inledning. Riktigt ledningsmål för BK30, och det blir intressant att se hur Gideonsberg reagerar på det. Eko som ju startade matchen starkast, och Gideonsberg som sen har spelat sig in i matchen allt mer. Ni kanske ser i bild att det står en etta på Gideonsberg och noll på BK30 där. Det är lite tekniska bekymmer, men det ska snart vara åtgärdat. BK30 som har tagit ledningen här med 1-0. Genom Ulrika Reidemark. På arena tavlan står 1-0. Vi har 0-1 här. Alltså BK hur som haver i ledningen i den här matchen. Har ju skapat lite fler lägen än vad Gideonsberg har gjort också. Även om Gideonsberg absolut har varit uppe och hotat bra vid flera tillfällen. Cederberg. Sofia Cederberg. Vi får börja om. Elvira Gustafsson. Jag hittar inte fram till Amanda Lindvall, utan BK30 kan istället kontraslå på Gideonsberg, men slarvig passning av Jennifer Holmström. Cederberg som söker den långa bollen mot Jessica Leander som har fyllt på. Leander som försöker ta sig förbi Madeline Ekstrand som dock är starkare i den här kampen. Viktigt förstås annars att just Jessica Leander och även Evelina Sjöstrand på andra kanten kan fylla på när Gideonsberg spelar med två offensiva ytterbackar, så att man inte blir en tung fembackslinje. Här Jessica Leander. Ja, där har vi ett riktigt straffläge för Gideonsberg, och Leander är lite irriterad på domaren Irfan Vukovic där, som det ser ut kunde ha fått straff där, Jessica Leander. Alldeles efter BKs straff som gav ledningsmålet. Bara några minuter sedan. Ser vi situationen igen. Jessica Leander tar sig fram. Men ja, hon var kanske först på bollen där, Emma Salmi. Lite svårt att se fullt ut, men såg ut att kunna vara först på bollen i den situationen.
GIFs-tränare Hans Handsken Johansson som får ta sin pratstund med domaren Irfan Vukovic. Vi kan ju anta att det har med straffsituationen att göra. Kontring för BK. Marie Segerholm skriver på den. Vad säger Koronen? Mittar in farligt inspel av Cassandra Koronen. Där har vi 2-0 för BK 30. Fint mål. Han är inte riktigt se vem som var sist på bollen där. Jennifer Forsman var det som fyllde på. Rutinerade Forsman som gör 2-0 alldeles före paus. 5 minuter före paus. Viktigt såklart. Straffmål och så uteblir en straff för GIF och sen 2-0 till BK 30. Och ett riktigt snyggt spelmål får vi lov att säga. Holmström och Lanny Smith tänkte jag säga kunde ta bollen där, men domaren har blåst av spelet. Salmi och Leander som går upp i press. Salmi spelar lugnt hem till Madeline Ekström. Missförstånd i BK och Iriansberg kan ta hand om bollen. Cederberg. Lisa Hedström. Och Byman. Iriansberg har haft lite svårare på sistone här att skapa de där heta chanserna. Förutom straffsituationen då som Jessica Leander hade för en stund sen. Här farligt läge kanske för BK. Se om man tar sig förbi. Man gör ju det. Jennifer Holmström skickligt. Men ett fint försvarsspel sen från Felicia Jingmyr Steiner i Gideonsberg. Bara någon minut kvar här av första halvlek. 2-0 till BK 30. Som har fått en... precis den första halvlek man kan tänka sig att de
Ville. Efter en jämn första halva där Gideonsberg svarade upp bra mot BK30s fina start. Båda lagen skapade en del chanser. Sen blev BK30 lite vassare. Lenny Smith i bild här bland annat har varit fram ett antal gånger. Cassandra Koronen lika så. Och en straff som gav 1-0. Och sen då straffsituationen för Jessica Leander för Gideonsberg som inte blev någon straff strax därefter. 2-0, mycket fint mål den gången av Jennifer Forsman. Se om BK kan skapa något alldeles här innan vi blåser av för den första halvleken. Malin Kuhl får fatt i den bollen. Sätter igång spelet lite väl snabbt. Har inte med sig någon medspelare. Där blåser Irfan Vukovic av den första halvleken. Vi har 2-0 mellan BK30 och Gideonsbergs IF. BK30s målskyttar Ulrika Reidemark och Jennifer Forsman. Jag hoppas att vi ska ha med oss Ulrika Reidemark, målskytten, och även Jessica Leander förhoppningsvis från GIF. Och se om vi får tag i de spelarna där nere. Alldeles strax förhoppningsvis intervjuer från inneplan. Med oss Ulrika Reidemark här snart, tror jag. Har vi med oss Ulrika Reidemark? Ja, Ulrika Reidemark, 2-0 till BK30 efter den första halvleken. Du gjorde första målet. Hur vill du sammanfatta halvleken? Vi går in i deras spel lite med längre bollar och gör det svårt för oss själva. Vi är bättre när vi får ner på backen och spelar runt den. Ändock 2-0 i paus förstås. Skönt. Vad ska ni göra för att säkra ledningen och hålla ut i andra halvlek, tycker du? Vi fortsätter pumpa på. Det är det vi är bra på. Starka. Vi är tränade för det här. Tack Ulrika. Då ska vi ha med oss en Gideonsberg-spelare för intervju här alldeles strax. Jessica Leander som vi ska... Ja, Jessica Leander, 2-0 till BK efter den första halvleken. Hur vill du sammanfatta den ur ett Gideonsbergs perspektiv? Jag tycker ändå vi jobbar bra och vi spelar som sagt väldigt defensivt. Men jag tycker samtidigt vi hamnar typ in i deras spel med långbollar och sånt. Och det är inte riktigt våran stil. Vi vinner inte sådana dueller, så vi måste spela enklare för att klara det här. Hur vill du kommentera den där straffsituationen som du var involverad i? Ska jag vara ärlig så tycker jag den är solklar. Även om hon kanske tar boll så tar mina ben före. Så jag har ingen jävla chans att springa vidare. Du var lite inne på vad ni behöver göra i den andra halvleken. Någonting mer som blir viktigt att tänka på för att kunna vända den här matchen? Men jag tycker inställningen måste bli bättre. Alltså, vi måste trycka på precis som de gör. Och vi måste ändå, fast vi spelar med fem maskiner som vi nu gör, så måste vi ändå trycka på högre upp, tycker jag. För att få fast dem mer. Nu låter vi dem spela sitt spel helt enkelt. Tack för det, Jessica. Lycka till i den andra halvleken. Tack väl. Och vi tar en liten paus här från Solid Park Arena. Och återkommer om en stund med den andra halvleken. BK30 leder med 2-0 mot Gideonsbergs IF i finalen av Videlöv Cup. Sändningen presenteras av Videlöv och Company och Intersport.
tillbaks på Solid Park Arena för den andra halvleken i finalen här i Videlöv Cup. Gideonsberg som ligger under med 2-0 mot BK 30. Det är en stor utmaning förstås för Gideonsberg att kunna jaga tillbaks i den här matchen. BK 30 som tog ledningen på straff genom Ulrika Reidemark. Gideonsberg hade sedan ett straffläge som inte blev någon straff. Jessica Leander sa ju här i halvtidsintervjun att hon tyckte definitivt att det skulle ha varit en straff. Men någon straff blev det inte. Och alldeles därefter gjorde BK 30 2-0. Det målet var mycket vackert. Cassandra Koronen som hittade Jennifer Forsman. Där har vi Lovisa Hedström med det inkastet till Amanda Lindvall. Hedström är där mot en offside stående medspelare. Men en hörna blir det. Lindvall med en missriktad hörna. Forsman. Koronen som har direkt hittat en del bra yta. Cassandra Koronen som bryter in. Och det blir trångt sen när Sofia Sederberg täcker av bra. Bättre hörna från BK 30, men Malin Kuhl kan enkelt ta hand om den. Och vi noterar att Gideonsberg har bytt in nummer 4, Elinor Norin. Och så vitt jag kan se så är det... Ska vi se, har man gjort fler byten kanske? Nej, det är Jessica Leander som har flyttat upp på topp. Hon spelade ju... vänster ytterback i första halvlek, Jessica Leander nu alltså på topp tillsammans med Amanda Lindvall, och på vänsterkanten där så har nummer 4 Elinor Norin kommit in. Leander som hade den där straffsituationen, se om hon kan skapa mer offensiv oreda för sitt Gideonsberg. Ser också ut som att BK förbereder ett byte. Vi får se om det kan bli aktuellt snart. Jennifer Forsman som är uppe och nickar där, men Gideonsberg kan ändå kanske behålla bollen. Gör inte det. Marie Segerholm istället för BK 30. Bra yta för Ulrika Reidemark. 1-0-skytten Reidemark. Men Gideonsberg genom Felicia Ingmersteiner kan kontra. Nej. Ändå inte. Lagen byter lite boll med varandra. Ser också ut som att Gideonsberg väl har gått över och spelar 4-4-2 nu. Evelina Sjöstrand hittar vi på vänsterbacken och Lovisa Hedström har blivit högerback. Isabel Lundqvist har hand om höger mittfältspositionen och då nykomne Elinor Norin på vänster mittfältet. Ser så ut. Båda lagen har
skiftat lite system under matchen alltså. Cassandra Koronen som stressar på Jingmyr Steiner, de två niorna i kamp mot varann. Ja, Jingmyr Steiner får med sig bollen. Lundqvist och Hedström. Farligt där. Jonna Böckert inte får riktigt tag på bollen. Sjöstrand. Simon kan hålla bollen i spel för Gideonsberg. Nej, BK30 kan ställa om. Se om han hinner upp bollen där. Gör ju det. Men bra försvarsspel av Gideonsberg väl där som kanske håller undan. Ja, får med sig en frispark. Maria Rodriguez va, som har fått sig en smäll, BK-kaptenen. Eller om hon har kramp kanske. Ser ut så. Gideonsbergs tränare Hans Hansken Johansson får ut lite direktiv kanske till sina spelare. Fylla på med lite vätska. Jakten på BK's 2 målsledning här. En trygg ledning för BK som ändå inte var nöjda med den första halvleken. Det hörde vi från Ulrika Reidemark som inte alls var tillfreds med hur spelet hade sett ut. Inte heller Jessica Leander i Gideonsberg nöjd med spelet. Kanske kan förvänta oss högre kvalitet i den andra halvleken då. BK förbereder också ett byte. Det är nummer 4, Malin Persson, som ska inför BK 30 inom kort här. Och GIF-laget kan snacka ihop sig om hur man ska bäst se till att få hål på Jonna Böckert i BK-målet. Det var ett tag sedan man skapade någon riktig farlighet. Se om systemskiftet till en 4-4-2 kan ge utdelning för GIF. Ja, vi ser att hon har skadat sig där. Maria Rodriguez får foten lindad. Hoppas att hon är okej, BK-kaptenen Rodriguez. Bäras av planen här. Kan vi anta att det är hon som ska bli utbytt mot Malin Persson då? Igång igen.
Malin Persson inte in i spelen, men håller på att knyta skorna där nere vid sidlinjen. Snart redo för spel. Se om GIF kan utnyttja det numerära överläget just för tillfället. Ja, man vinner tillbaks bollen i varje fall. Med Lina Sjöstrand. Sjöstrand igen. På nytt Sjöstrand som driver på det här anfallet. Och nu har BK genomfört det där bytet. Malin Persson som är in i spel nummer 4. Malin Persson. Marie Segerholm som driver på det här anfallet för BK. Lanny Smith. Inte riktigt tittar fram till forwardskollegan Koronen, men ja, det nya försöket från BK resulterar inte heller det i någon farlighet. Emma Salmi. Och fin yta för BK att anfalla på. Anfallsparet Lenny Smith och Koronen fyller ju på. Och på bortre stolpen har vi Marie Segerholm som har ett fint läge. Han är lite trångmål sen, men hittar vi fram faktiskt med Malin Q läser av löpningen från Lenny Smith. Farligt där när BK fyller på med mycket folk i straffområdet. Och där kan Cassandra Koronen få tag i bollen och hon har chansen att göra 3-0. Cassandra Koronen, men hon missar. Och bollen lite långt till vänster och ingen riktig träff. Och vi hade ju en GIF-försvarare som var med och täckte av fint där också. Vilket läge för 3-0 BK, men 2-0 kvarstår. Och här har vi ett byte då i Gideonsberg. Det är väl Amanda Lindvall forwarden som går ut. Nummer 17 Amanda Lindvall och in istället nummer 10 Josefin Lund. Se om det kan vara spjutspetsen som Gideonsberg har saknat så här långt. Claesson. Åh, vilket läge för Segerholm. En fin täckning av Gideonsberg. Fin block. Som stark och får med sig bollen. Svårt avslut förstås från den distansen. Segerholm. BK får tillbaka bollen. Lenny Smith hittar ut till Holmström. Som utmanar Sjöstrand. Ja, tufft väl dem emellan, men Holmström behåller bollen i BKs ägo. Lenny Smith hittar förbi där. Hon försöker hitta Cassandra Koronen, men BK får ju chansen istället genom Marie Segerholm och ett riktigt vasst avslut är det som tvingar Malin Kuhl till en kvalificerad räddning. Fint av Lanny Smith i förarbetet.
har vi haft några chanser nu för ett 3-0 mål för BK30. Ser tufft ut för Gideonsberg i det här läget. Måste börja skapa chanser snart för att känna lite vittring. Jessica Leander. Ja, tufft när hon får två BK-spelare på sig. Det inbyter Malin Persson som vinner bollen för BK30. Och Lani Smith. Men Gideonsberg kan slå tillbaka. Och en fin liten klack där. Från Elvira Gustafsson. Elinor Norin hinner dock inte riktigt upp den passningen. Läge för GIF och en hörna skrapar man fram i varje fall. Hörna nummer två för GIF i den andra halvleken och vi noterar väl ett byte till. Det är nummer 13 Matilda Åhlén som kliver in istället för nummer 4 Elinor Norin, va, som faktiskt kom in. Nej, förlåt, det var inte alls Elinor Norin, det var Isabel Lundqvist som gick ut för Gideonsberg. Segerholm som får fast den bollen för BK. Som kan ställa om, se om man får iväg bollen på Cassandra Koronen. En väl djup passning och Malin Kuhler fint ut och läser av den situationen. Reidemark som försöker hitta in till Lani Smith. Offensiv rädd av Elvira Gustafsson och Lovisa Byman, som hon kan hitta ut på kanten och gör inte det riktigt. Men Linnea Hedström kanske kan hålla bollen i spel. Evelina Sjöstrand med den nicken fram till Elinor Norin och Josefin Lund. Fin aktion av Lund. Här hade GIF chansen att byta kant när Matilda Åhlén stormar fram till höger. Frispark dock.
Sofia Cederberg vid frisparken. Hon går på skott, men ingen precision i det avslutet. Som jagar på, men det låter fint försvarsspel av BK30. Byman och Gustafsson. Ett missförstånd dem emellan. Istället BK som söker Cassandra Koronen, men se om hon kan ta bollen av Linnea Hedström. Nej, säkert. Säker brytning där av Linnea Hedström. Elvira Gustafsson. Evelina Sjöstrand. Lani Smith. Inte av Koronen som hittar Lani Smith. Föredömligt försvarsspel sen av Felicia Ingmersteiner. Spelat halva andra halvleken här ungefär, och Gideonsberg väntar ju fortfarande på att skapa de där riktigt heta chanserna för att komma tillbaka i den här matchen. Har inte riktigt kunnat hota BK30 i den andra halvleken. BK30 och sin sida varit nära att utöka till 3-0 i ett par tillfällen. Elvira Gustafsson, mittfältsstrategen i Gideonsberg, och Josefin Lund som har svarat för ett bra inhopp. Gustafsson, vilket fint spel av GIF som hittar fram till Matilda Åhlén, men ingen GIF-spelare når det inlägget. Lovande anfall dock från de ljusblå. Farligt skottläge där, men ingen träff. Och istället i nästa läge med en svår vinkel den gången, och Jonna Buckert får göra en räddning med en enkel sådan. Noterar att BK30 förbereder ännu ett byte. Det är nummer 21, Megan Tabler, som ska bytas in när som helst. Lovisa Byman. Marie Segerholm som snor bollen av Matilda Åhlén. Segerholm, ja, elegant när hon tar sig förbi Byman. En slarvar sedan med passningen när vi byter kant. Ställer Gideonsberg då.
Ja, hittar inte fram Marie Segerholm på nytt för BK30. Koronen. Leander som jagar på för Gideonsberg. Jessica Leander. Aggressivt av Lund som sagt har svarat för ett starkt inhopp. Måste vi säga. Sävligt av Claesson och påpassligt av Jessica Leander som också håller undan i nästa skede. Jessica Leander har med sig Josefin Lund. Riktigt bra läge som hon kan få fatt i bollen. Hon får ju inte det utan Madeleine Ekstrand där som läser situationen fint. Bra kontringsläge annars för Gideonsberg. Och elegant liten touch av Lanny Smith. Smith på nytt med bollen. Hon har ju med sig spelare på vänsterkanten också. Se om hon hittar fram. Men Lovisa Byman försvarar väl för Gideonsberg. Matilda Erlandsson, nummer 15, också har kommit in precis för Gideonsberg. Och Lund till Erlandsson. Bra läge för Gideonsberg, men det där inspelet var ingen vidare riktning på. Det ser ut att vara Linnea Hedström som har gått ut för Gideonsberg nummer 18 och istället in alltså nummer 15, Matilda Erlandsson. Här har vi ett fint skottläge för Erlandsson, men mer kraft än precision från nyinkomne Matilda Erlandsson. Ändå Gideonsbergs klart farligaste läge här i den andra halvleken.
Lanny Smith får ett drömläge här och punkterar matchen. Lanny Smith med det där avslutet håller ju inte alls tillräcklig kvalitet rakt i magen på Malin Kuhl. Hon hade hela målet att sikta in sig på, Lanny Smith. Gideonsberg, se om de kan väcka lite spänning i matchen. Matilda Erlandsson. Ja, Josefin Lund får inte fatt i den bollen. Istället Segerholm. Koronen. Fint spelat, men trångmål sen för Megan Tabler som kom in alldeles nyligen här för BK30. Ser du att Ulrika Reidemark inte är kvar på planen, målskytten från den första halvleken. Istället Megan Tabler. Noterar också ännu ett byte snart för BK30. Men först Gideonsberg som kanske kan skapa något här. Han kommer förbi på vänsterkanten men slarvar med touchen. Det är för BK30 nummer 20 som ska in. Och nummer 20 det är Michelle Perkins. Och hon ersätter väl Jennifer Holmström om jag inte ser helt fel. Visst är det så, nummer 12 Jennifer Holmström ut och Michelle Perkins in. Här är Lanny Smith som driver på BK:s anfall. Emma Salmi, Lina Sjöstrand snodde bollen för Gideonsberg som kan påbörja ett nytt anfall. Fint ut till Erlandsson. Persson och nyinkomne Perkins som hittar fram en fin passning till Lanny Smith. Starkt Jessica Leander. Hon ser ju att hon har med sig Matilda Erlandsson. En vacker passning från Leander till Erlandsson. Och skottläge sen för Josefin Lund. Och Leander på nytt. Gideonsberg kanske kan etablera lite spel. Erlandsson. Nej, missförstånd där. Marie Segerholm för BK30 som kan spela loss bollen.
kan BK kanske ställa om, men Gideonsberg, ja, det är kamp om bollen där BK 30 får till slut tag på den genom Lenny Smith. Men Elvira Gustafsson stark. Och en fin passning sen fram. Se om den hittar medspelare den passningen. Ja, Elinor Norin är det som plockar ner bollen. Goda råd är dyra nu för Gideonsberg som har gjort sina byten och ja, visst har de fått lite utdelning på dem. Har sett pigga ut en del av inhopparna, Matilda Erlandsson och Josefin Lund till exempel. Erlandsson som ju hade en farlig chans för en stund sedan också. Se om det kan bli fler här i slutskedet. Marie Segerholm för BK 30 här. Och Cassandra Koronen naturligtvis på språng som vanligt. Samt försvarsspel från Gideonsberg. Men Koronen tar sig ändå förbi. Och hittar ju bortre stolpen där, men blir inget mål den gången från Megan Tabler. Säkert av Malin Kuhl som såklart vill sätta igång spelet snabbt. Ingen GIF-spelare vid bollen dock. Istället BK. Som fint behåller bollen i laget. Koronen med fin fart. Koronen. Och fint läge för anfallskollegan Lenny Smith. Och vackert av Marie Segerholm. Omställningsläge då för GIF. Kanske sista chansen att skapa spänning i matchen. Lund tittar ut till Erlandsson. Nej, förlåt, Jessica Leander som har tagit plats där ute på kanten nu. BK 30 får ett fint omställningsläge. Hanna Claesson som driver på det anfallet. Svårt sen när hon söker Lenny Smith. Elvira Gustafsson. Fint ut på Jessica Leander. Ja, hoppades att hon skulle ha med sig någon där, men får i alla fall behålla bollen i laget. Jessica Leander på nytt. Tufft utmanad av Jennifer Forsman. Och hon tar sig förbi och där har vi väl straffen för Jessica Leander och chansen att skapa spänning i slutet av den här matchen. Leander som ju ville ha en straff i den första halvleken, minns vi. Hon tyckte den var solklar. Där kom den istället för Jessica Leander. Elvira Gustafsson är det som stegar fram för att ta hand om straffen för Gideonsberg. Med 5 minuter kvar att spela så kan man skapa riktig nerv i matchen. Elvira Gustafsson som ska utmana Jonna Bucket i BK-målet. Och hon räddar ju Jonna Bucket.
fortsatt 2-0 till BK30 efter den fina räddningen från målvakten Jonna Böckert. Tung miss förstås för Elvira Gustafsson och hennes BK30. Fin räddning från Jonna Böckert. Kontrollerat av Segerholm, men BK tappar ändå bollen i nästa skede. Yta för Erlandsson att hitta in i straffområdet. Vi har en hörna. Chans på nytt att hota för Gideonsberg. Byman med hörnan. Och Emma Böckert förlänger den. Fin aktion på vänsterkanten för Gideonsberg. Ser om han kommer till avslut då. Vi har haft lite svårt med det i den här matchen. Lani Smith och Cassandra Koronen som sticker iväg på djupet i duell med Felicia Ingmyr Steiner. Koronen här ska det mycket till för att Gideonsberg ska kunna hota BK30. Får se om domaren Irfan Vukovic har lagt till någon tid i den här finalen av Videlöv Cup. 2-0 till BK30 målskyttar är ju Ulrika Reidemark, nummer 15 som utbytt. Och nummer 3, Jennifer Forsman. Marie Segerholm som har varit aktiv i den andra halvleken. Ja, det skottet skjuter hon utanför. Att Felicia Ingmyr Steiner har gått ut här. Hon har tydligen fått kramp. Det är Linnea Hedström som har gått in i nummer 18.
Fint läst av Jonna Buckert. Se nu hur mycket tid han har lagt till. Irfan Vukovic. Om BK30 snart kan få jubla åt den här segern som det kommer att bli i Videlöv Cup för svartvita BK30. Där blåser han av Irfan Vukovic. BK30 bäst i Västmanland vinner den här finalen med 2-0. Säkert till slut kunde ha blivit 3-0 i den andra halvleken också för BK30 mot Gideonsberg. Målskyttar alltså Ulrika Reidemark på straff i den första halvleken och så Jennifer Forsman på ett mycket vackert sätt, ett spelmål i den första halvleken även det. Gideonsberg fick en straff i den andra halvleken, men den straffen missade ju Elvira Gustafsson. Kunde också ha fått en straff i den första halvleken Gideonsberg då Jessica Leander var framme. Det var faktiskt hon som fixade även den andra straffen, aktiv Jessica Leander för Gideonsberg. Och vi ska snart ha med oss intervjuer från innerplan, hoppas jag. Vi ska ha med oss Jennifer Forsman, förhoppningsvis målskytten i BK30, och Gideonsbergs Felicia Ingmar Steiner. Annars en rättvis seger i den här finalen, får vi säga till slut. Logiskt att BK30 vinner den efter en bra start från BK. Gideonsberg som kom igen i den första halvleken, sedan starkare, ett starkare BK30 egentligen resten av matchen. Gideonsberg försökte sig på en forcering men hade svårt att skapa de riktigt farliga chanserna. Det jublas ner på planen, BK förstås, som ska få en segercheck här snart också. Se när vi kan ha med oss någon av spelarna nere från planen. Kanske blir en ceremoni först för de båda lagen, ser så ut. Direkt efter den här matchen så sänder vi ju här finalen i Videlöv Cup också, där Division 1-laget VSK möter Division 2-laget Skiljebo. De båda lagen värmer upp just nu. Vi ska först snacka ner den här matchen förhoppningsvis med ett par av spelarna i de båda finallagen BK30 och Gideonsberg. Det är Birger Jonsson från Västmanlands fotbollsförbund som delar ut pokalen till skadade lagkaptenen Maria Rodriguez. Ser vi att BK30 får 10 000 kronor för segern i Videlöv Cup. Och förstås, den svenska cupenplatsen och prestigen i att vinna mot lokalkonkurrenten Gideonsberg. Ceremonin är över och de har
tagit bilder på det vinnande laget där nere, så hoppas vi få ett par intervjuer. Jag sa ju att Jennifer Forsman från BK30 skulle vara med, men vi siktar in oss på lagkaptenen Maria Rodriguez istället, som ju fick ta emot bucklan där. Skadade lagkaptenen Maria Rodriguez. Och i Gideonsberg hoppas vi få prata kort med Felicia Jingmyr Steiner. Vaktar intervjuerna. Vi ska se om vi får tag på Felicia Jingmyr Steiner i GIF. Sen förstås en segerintervju med Maria Rodriguez från BK, som nu firar seger nere på inneplan. Ser ut som vi har med oss Felicia Jingmyr Steiner. Felicia, det blev förlust i den här finalen mot BK30. Hur vill du ändå summera ditt lags insats? Jag tycker vi krigar på bra ändå, men vi får inte riktigt till det i sista ytan. Så det är tråkigt. Nu väntar några seriematcher till i år. Var den här matchen viktig att ha med sig in i avslutningen av serien, tycker du? Nej, det skulle jag nog inte säga. Så det är jätteviktigt. Vi kämpade på, det gick som det gick, men det är match på lördag igen. Hur ser du på avslutningen av serien då? Ni jagar kontraktet där. Jag tycker att det är tuffa matcher framför oss, men vi får kämpa på. Då säger vi lycka till. Tack, tack. Felicia. Tack. Så ska vi ha med oss BK30s lagkapten, hoppas jag. Maria Rodriguez, som ju fick kliva av planen. Maria, grattis till segern. Tack så mycket. Vem är det som pratar? Vi har sänt matchen här för TV021. Jaha, hej. Hur känns det att ha slagit Gideonsberg i finalen och vara bäst i Västerås? Nej, men det känns väl givetvis bra. Jag tycker inte vi gör en 100% match, men vi vinner och det är alltid i slutändan är det som är viktigast. Så det känns bra, jättekul. Vad var det som fällde avgörandet då till slut, även om ni inte gjorde en riktigt bra insats? Ja, men vi är snäppet vassare. Vi har ju jättemånga målchanser och hade kunnat sätta dit minst två till. Vi är snäppet vassare, tycker jag. Ni har ju vunnit er serie. Hur ser avslutningen av säsongen ut, kan du berätta? Ja, som du sa, vi har vunnit serien, vi har två matcher kvar och på dem ska vi försöka vässa spelet inför kvalen. Ja, det är väl så det ser ut. Hur ser kvalet ut för de som inte är bekanta med det? Nej, men vi kommer ju spela två matcher och som det ser ut nu så möter vi Lidköping. En match borta och en match hemma och bäst av två. Hur ser du på era chanser där då? Ja, men de är givetvis stora. Då önskar vi lycka till i jakten på elitettan. Tusen tack. Ja, tack Maria. Då avslutar vi väl den här sändningen där BK30 vann finalen i Videlöv Cup mot Gideonsberg med 2-0. Målskyttare Ulrika Reidemark och Jennifer Forsman. Och så återkommer vi om en liten stund med här finalen VSK mot Skiljebo.